Hej och välkomna till min och Philips lucköppning. Idag får ni hänga med oss och se hur vi förbereder oss innan jul. Ja, en väldigt viktig del är ju granen här innan jul. Så som ni ser så har jag hunnit tjuvstarta lite grann. Men ni får hänga med och se hur jag gör. Den viktigaste biten jag tycker i julgranen, det är ju de här folkagrisarna. Att blir man sugen så är det bara att nå på åt sig några. Det kan se som något väldigt gott. Många brukar anse att du sprider ut kulorna, men jag gillar mer att börja som ett halsband i granen. Med alla här uppe. Nu när Rasmus håller på med pyntet i andra rummet så tänker jag hålla på med bakningen. Och idag blir det pepparkakor. I pepparkakor ingår en hel del ingredienser, till exempel som malen kanel, ljus sirap och smör. Men jag har förberett mig här. När det gäller pepparkakor så måste man ju se till att degen är jämn och fin, så då gäller det att kavla. Då är det bara att börja med formen. Man måste vara noggrann med så det blir fina former. Och jag tror jag har lyckats med det. Yes, nu har det gått några minuter och jag känner att det börjar lukta pepparkakor här inne. Så de lär vara klara. Fan är det här? Men det här borde fungera också. Ja, sådär. Vad har pepparkakan är klara? Gött. Ja, men jag skojar med den här. Jag visste att det skulle bli så här. Ja, men, vad är det för fel på de här? Det är dödsrisk om du käkar dem. Nej. De är fullt normala. Lägg ner den här. Jag visste att det skulle bli så här. Vi tar den här. Ja, men vad fan? Vi tar den här. Jag vill ju. Jag vill ha en sån här. Varsågod. Ja. Jo, Filip, önskar alla där ute en god jul. God jul.